Här står jag, presschef på Naturskyddsföreningen, med generalsekreterare Svante Axelsson. Vad är din spaning just nu? Ja, det som verkar vara lite hett är ju den stora frågan att kunna få fram en fossiloberoende fordonsflotta. Regeringen ska ta fram en handlingsplan, har inte fixat det. Och det är en massa seminarier och konferenser om detta, för det är en ganska viktig grundbult i klimatfrågan. För just bilar och trafik, där är 90% av bränslet fossilt. Bostäder och annat har ju tagit över till biobränsle. Vad skulle man kunna ha då för bränsle, menar du? Ja, då finns det olika typer. Det finns ju etanol och biogas och allt det där. Och de finns ju och de puttrar in sakta men säkert. Men den stora frågan är att få smartare bilar, att effektivare bilar. Och då har Sverige inte, ligger Sverige inte framkant. Vi har ju lite det här skrytprojekt om att ge pengar till elbilar. Och det kan i sig vara bra. Men det löser inte alls det stora problemet. Utan det finns det andra länder som är mycket, mycket tuffare i transportfrågan. Så att om Sverige gick hem och plockade hem det bästa som händer runt om i Europa, så kan man ta ett styrmedel från Frankrike där man ju faktiskt beskattar törstiga bilar, inte bara jeepar utan ganska törstiga bilar som dricker mycket per mil, och använder de pengar för att göra rabatt till smarta bilar. Då får man en dubbelväxande, en tvåtaktsmotor kan man säga, i styrmedel som gör att det snabbt förändras inköpsmönster. Det andra är ju det stora, det är ju godstransporterna som bara sticker iväg så här. Personbilskonsumtionen, alltså bränsle i personbilar, ligger ganska konstant med lastbilarna och flyget och rakt upp i luften. Och där har ju Schweiz och Tyskland kilometerskatt på lastbilar. Och detta är också en sån här grej som man inte vill prata om, men som är absolut nödvändigt att få korrekt pris på lastbilar. Varför vill man inte prata om det? Man vågar inte. Man tycker att vi är ett långt land och långt till marknad och sånt. Va? Men här är ju ett sätt att få korrekt pris. Och det är först så man kan få överföring från lastbilar till båttrafik och till järnvägar. Så att Sverige fegar ur, men har ett stort uppdrag och sitter och verkar på en plan. Och nu hoppas vi att de ska få fram de här konkreta idéerna. Och då kan man faktiskt åka runt i Europa och ta hem det bästa som finns i andra länder. Vi är inte ett föregångsland i denna fråga. Regeringen, se er omkring. Just det.